Skuggedrängen börjar 1970. En ung pappa kommer med sina två söner till en tunnelbanestation i Stockholm. Han är stressad. Han har druckit några glas öl för mycket och precis hämtat sin äldsta son på ett barnkalas. Det är något märkligt med den här pappan. Man förstår att han är väldigt rik, så det finns inga skäl för honom att åka tunnelbana. Hans äldsta son är mulatt medan hans yngsta son är vit. Själv är han också vit. När de kommer fram till tunnelbanan så vill den äldste sonen ta trappan upp till perrongen som ligger ett plan upp. Det vill inte pappan. Han tycker att hans son ska följa med honom i hissen upp. Men precis då dyker det upp en vänlig medelålders kvinna och säger: du kan väl följa med mig istället, så väntar jag med dig där uppe tills din pappa kommer med din lillebror i hissen. Pappan säger ja till det här. Han ser sin son försvinna upp för trapporna till perrongen där tågen går. Och så kliver han in i hissen. Och redan i hissen så förstår han att det är någonting som inte stämmer. Så kommer han upp till spårområdet, kliver av, skyndar sig fram längs en gång, svänger runt ett hörn och hoppas få se sin äldsta son tillsammans med kvinnan där. Men när han kommer fram är hans son borta. Han tittar ut genom ett plexiglasfönster och han ser den bakrändan av en tunnelbanevagn försvinna över Tranebergsbron i västra Stockholm. 40 år senare så blir Danny Katz, den här bokens hjälte, uppringd av en kvinna som förklarar att hennes man är försvunnen. Hennes man Joel Klingberg tillhör en mäktig svensk finansfamilj. Och Joel Klingberg och Katz har gjort militärtjänstgöringen tillsammans. Kvinnan erbjuder Katz pengar för att leta upp sin försvunna man. Och den här mannen visade sig är lillebroren till den pojke som försvann 1970. Katz behöver pengarna och antar uppdraget. Men i den mäktiga finansfamiljen Klingbergs historia finns många hemligheter gömda. Hans sökande efter Joel Klingberg förvandlas snart till en mardröm.